Åh, här är han. Hej alltså. Mår du bra? Mår du bra? Behövs assistans? Dude. Är du? Alltså, ska jag ringa någon? Vill att jag ska? Är du? Alltså, det här är för ditt eget bästa. Bli inte arg på mig. Jag sa bli inte arg på mig. Come see me. The pod Jesus. Nicely done.